Hej, jag heter Mari Hitti och är lead stylist för Tresemmé Sverige. Vi börjar med shampoo balsam från Perfectly Undone som inte innehåller några silikoner som gör att håret får volym och är mottaglig för styling. Perfectly Undone Seafoam, det är som en skum, inte mousse. Det här gör att lockarna håller sig mycket längre. Och nästa steg är att börja föna håret torrt. Nu har vi fönat håret och lagt det på clips. Nu ska jag visa er hur man ska göra. Tar man en passé. Och så börjar man föna. Och rullar passén runt fingrarna. Sätter ihop det med clips. Voilà. Vi har satt upp alla lockar med clips och låtit det svalna ungefär 5-10 minuter. Så nu ska vi ta bort det. Och nu ska vi bara gå in med fingrarna. Nu ska vi backa lite grann med håret alltid bakåt. Och bara dra igenom fingrarna försiktigt. Så det som du har gjort nu, det är shampoo, balsam, seafoam, fönat håret torrt. Och sen så har vi fönat det med rundborste. Mm. Och sen så har vi bara släppt ut det från klämmorna.